Hej allesammans, mitt namn är Mattias Martin, eller vad fan jag nu heter, och skärtligt välkomna ska ni vara till den fulaste titelscreen main menu-saken jag någonsin har sett. Det här, om ni inte kan läsa vad som står där, är Sexy Hiking. Kommer ni ihåg att jag spelade Getting Over It med Bennett Fuddy? Det spelet är baserat på det här spelet. De säger faktiskt det i Getting Over It. Och eftersom att Getting Over It var så himla kul och inte alls enerverande på något sätt. Flökos! Nej! Jag sov! I am not there. I did not die. Så ska vi spela Sexy Hiking nu och se varför, hur den här killen kom på Getting Over It och varför det blev så populärt. Så det här är Sexy Hiking. I det här spelet är det precis som i Getting Over It att man styr sin klubba. Och man dör när man ramlar utanför. Vi kommer inte alls sitta här för all tid. Okej, vänta nu, försiktigt. Funkar samma mechanics? Kolla, kolla vad vi kan. Hur fan ska jag göra det här? Åh! Ja! Kom igen, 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 kom igen. Nej, sluta skaka på huvudet! Jöns, Jöns, gamla Jöns, Jens Jönsson. Vad är ditt problem och varför har du så stor näsa? Det jobbiga här är att min datormus vill gå utanför skärmen ibland. Och då funkar inte spelet som det ska. Så jag måste försöka hålla musen innanför skärmen som jag spelar på. Nej, nej. Nej, men sluta snäs. Åh, snäskläs. Nej! Jag tror att det är lättast om man tar det försiktigt, va? Nej, skit i det då. Men ditt nederansmähe, vad är ditt problem? Det ska gå, det ska gå, det ska gå. Nej, men vad fan, det är en kant där som jag... Tänk på att du klarade Getting Over It och det var inte alls svårt. Det här är baserat på det, så det här kan inte heller vara så svårt. Hur kom jag upp på den här grenen första gången? Hassa! Ja! Nu upp med det då! Upp. Nej, men vad fan är det där? Det där ska inte hända! Det där ska inte hända! Jesus Christ Alabama! Jesus Christ Alabama sa, så nu vet jag vet inte ens vad jag säger för ord längre. Det här, vi måste komma över trädet i alla fall. Ja! Nej, men vadå, studsa ut? Hur gammal är du? Kom igen nu. Gamla Jöns Jens Jönsson. Du ska göra så. Ja, det där. Nu vill jag ta det lugnt här. Komma upp. Kom upp. Ja! Okej, nu tar du det extremt försiktigt här. Och så bara... Success! Fy fan, vad bra! Nu ska vi bara ta oss vidare här. Kommer det till träd så blir jag förbannad. Yes, okej. Okej, det här känns ju otroligt säkert att vi kommer klara. Ja då, kom igen Jöns Jens Jönsson den första. Ja! Alltså, kontrollerna är inte lika tajta som de är i Getting Over It. Det är något som jag förstår i alla fall. Hur fan ska man komma upp där då? Jag måste typ bara spardunka mig härifrån bara. Spardunken, spardunken, spardunken. Ah, spardunk. Oh, såg att jag nästan hade något där. Jag hade nästan något där. Spa, dunken. Varför har du inga armar? Ja, oh, dina armar sitter ju på klubban, vad trög jag. Sluta studsa omkring som om du vore en jävla groda. Okej, men om vi testar den här taktiken då. Från om jag kommer upp på grenen här. Om jag kan ta mig upp på. Nej. Ah! Men ditt nedrans mähä. Hur ska man ta sig upp där? Hur edan med sånt barnen då? Ej värre, tänkas kan. Ah! Ja! Nej! Så det var där jag var där då. Allihopa, everybody. Det var det längsta. Så där, men, alltså han typ glitchar ut med den. Och jag bara, whack a crack. Varför skulle du hålla på så mot mig? Ah, du din lilla... kroknäsade filur. Du ska få smaka på däng. Så det heter duga. Askentask. Ro din båt. Gently down the stream.
baby Gucci mama yeah, baby Gucci mama yeah. Nu är det fokus som gäller. Men varför studsar du bakåt när jag vill att du ska studsa rakt uppåt? Sådär! Jag vill att du ska vara min bonddräng och jag lever ändå. Åh, oh, där har vi något! Försiktigt nu! Allihopa! Ah! Oh, ner! Och försiktigt! Ah! Klarar jag det? Nej, det kommer till bana, ja! Okej! Men jag var ju snabb ändå. Jag var ju riktigt snabb där. Är det no- har ni någonsin sett någon som kan klara det där så pass bra? Jag hade ett flow! Såg ni mitt flow? Fy fan, ni där hemma förstår inte vilket flow jag hade alltså. Oh my god. Om kontrollerna hade varit lite mer verkliga. Alltså, wow. Så ibland så bara hoppar man bakåt helt randomly och ingen förstår varför. Vem är du? Hur mår du? Hur gammal är du? Vart bor du? Aj, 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 karamba, chimama, chimama. Hur ska det här gå till? Jag måste liksom paduska den. Jag måste liksom, förstår ni det? Jag måste paduska den. Padusk. Vad händer? Hur kunde det gå så bra vid första svingarna där? Vad är det som händer? Wow, hör du? Jens Jönsson, du tror att du är bra. Jens Jönsson, han hänger varje dag här. Ja, musk. Nej, men nu kan du inte lägga upp den lite bättre? Ah! På Getting Over It var det i alla fall mitt fel när det gick fel. På det här spelet, då är det den här sexiga hikingen som är fel där. Inte mitt. Alltså, vad fan är det som sker? Jag vet inte ens hur det här ska gå. Alltså, och väl när jag kommer upp dit upp, då kommer det gå åt pipsvängen. Jag känner den på mig! Kolla nu. Där har vi någonting. Ser ni att vi har någonting där? Där vi har någonting, där har vi det. Såg ni där? Där vi var, där hade vi det. Täsken, bräsken, näsken, kläsken, fläsken. Häpp, men det var då din lilla, fula, sexy hiking! Mo! De här spelen är inte bra för mig. Några typer av spel som inte är bra för mig är rage-spel, pusselspel, skräckspel, äventyrsspel, first-person shooters, third-person shooters, MMORPG, RPG, MORPG, MMORPG, SP, FPS, X, Y, sådana spel. Jag är förvånad över att jag ens kan spela det här spelet på min dator. Oh! Skit i skämtet nu! Vi har kommit så långt och vi ska inte förstöra detta nu! Når jag runt här? Det gör jag. Bra, min sexy hiking. Bugga inte ur nu. Försiktigt ner. Når vi runt här? Det gör vi. Vad är det meningen att man ska göra här? Här måste man ju fläka sig runt, eller? Jag kan inte ställa mig. Ah! Försiktigt! Jag tror jag måste svinga mig upp här. Är ni med nu? Nu gäller det. Vi ska flinga oss hela vägen upp. Getting over it all over again. Getting over it. Det här var ju det svåra. Det är det här som tar tid. Jag kommer aldrig komma upp här igen. Jag hade en chans. Got one shot. One opportunity. One moment. To seize everything you ever wanted. One moment. Would you capture it? Ja, jag gjorde det igen. Jag lär mig. I'm learning. He's learning. Jag lär mig. Pumpa. Så man ska inte flinga upp sig. Jo, man måste flinga upp sig. Man kan inte stå där på. Man måste bara... Nej!
Jag förstår ingenting. Jag förstår ingenting. Ja, ja, tillbaka det. Ooh, här kan man stå. Ja, oh, nej, det kunde man inte. Nu står jag i marken. Jag vill inte stå i marken. Upp från marken. Nej, det är ditt skärt. Det är inte mitt fel att spelet buggar. Vad Fagerlund. Jag hade ju kommit upp där igen. Jag hade kämpat så hårt. Jag hade kämpat så länge för att komma upp där. Och så kommer spelet och förstör för mig igen. Nej, men nu blir det personligt här. Nu går det ner på en personlig nivå. Det gör ont i mitt hjärta. Det gör ont i min själ. Det gör ont i min kropp. Jag vill komma upp en sista gång bara. Om det förstörs då får det förstöras. Men då har jag i alla fall kommit någon vart. Då kan jag säga att jag inte gav upp just nu. Men det, om jag inte kommer upp här så kommer jag upp här precis just nu. Du kan stanna här hos mig! Yes, yes, yes. Ni trodde jag var dålig och ni hade rätt. Ni trodde jag var dålig, men det här var lätt som en plätt. Och så bara wask. Nej, men samma sak igen. Och jag har fastnat. Jag har fastnat. Aj. Och jag har inte kalsonger på mig. Det här är kortbyxor. Okej. Din fula hiking. Det var tyvärr all tid som jag hade för dig idag. Om ni som tittar vill se mer av sexy hiking, eller typ att jag ska försöka klara det här spelet, då får ni banne mig som vanligt. Slå på den här gilla knappen. Prenumerera om ni inte redan har hjärta. Så hörs vi nästa video. Ha det så bra och hej då! Det här jäkla spelet kan dra åt pipsvängen redan nu. Jag har spelat typ 20 minuter och jag känner redan, nej! Inte för mig, va? Inte för mig, va?